Välkomna till ett nytt avsnitt och en ny recension här på Car Explorers. Idag har vi med oss en bil som är ganska gammal men samtidigt väldigt ny. För som ni kan se här bredvid mig så är det inget mindre än en Audi Q8 e-tron vi har med oss idag att recensera. Audi e-tron som den här modellen hette tidigare, det var faktiskt Audis första massproducerade elbil som kom ut redan år 2018. Men under senhösten 2022 så valde man att uppgradera den på ett antal punkter och samtidigt passade man på att byta namn från Audi e-tron till Audi Q8 e-tron. Och det är den vi har med oss idag att recensera. Mer specifikt så är det en Audi Q8 55 e-tron S-Line i Sportback-utförande, ett långt namn. Och det här innebär att bilen har 2 stycken motorer, en på vardera axel. Tillsammans levererar de 402 hästkrafter. Batteriet det är på 114 kWh brutto, vilket innebär att vi har en räckvidd på upp till 600 km i VLTP. Och det är egentligen 2 frågor vi ställer oss här främst idag. Nummer 1, hur väl har man lyckats här i uppgraderingen av e-tron? Och nummer 2, hur långt kommer vi denna fina sommardag? Och med dessa ord så säger vi, häng med oss på denna provkörning för att se vad vi tycker om Audi Q8 e-tron. Innan vi går vidare med dagens recension av Audi Q8 e-tron så vill vi som vanligt passa på att säga, är det så att ni gillar våra recensioner och vill se fler av dessa, se gärna till att prenumerera på vår kanal Car Explorers. Det tar bara några sekunder men ert stöd betyder verkligen oerhört mycket för oss. Så det vore väldigt uppskattat om ni gillar vår content att ni prenumererar på kanalen. Och är det så att ni vill se några specifika bilar eller att vi ändrar på något i våra upplägg på våra recensioner, kommentera gärna till videon så tar vi gärna åt oss det och ser till att fixa det till nästa recension. Men nu tillbaka till dagens recension av Audi Q8 e-tron. Och många kanske frågar sig, vad är då skillnaden mellan Audi e-tron och Q8 e-tron? Och här på utsidan då är det inte supermycket. Men det finns ändå några detaljer. Så jag tänker att vi kan ta ett snabbt varv runt bilen och titta dels hur den ser ut och kanske också peka på de ändringarna som har gjorts. Om vi börjar här i fronten, då har ju grillen fått sig ett litet lyft från e-tron till Q8 e-tron. Den är kanske, jag skulle kalla den lite mer diskret nu. Även loggan eller emblemet här, Audi-emblemet, det har också förändrats och gått från ett 3-dimensionellt emblem till ett 2-dimensionellt. Vissa tycker att det ser modernt och futuristiskt ut. Andra kanske kommenterar att det ser lite billigt ut. Så det råder delade meningar. Det finns även en LED-list här precis ovanför emblemet som lyser upp också bilens front. Strålkastarna går att få som LED-matrix och det kan även ge information på vägen. En intressant detalj. Men låt oss nu titta på bilen från sidoperspektivet. Och här kan vi verkligen se att det är en sportback, det vill säga en kupé-SUV, och vi ser hur taket sluttar en del. Och jag antar att många av er har säkert noterat de här är inga vanliga sidospeglar men som vi kallar det, kamera-sidospeglar. Det är inget nytt för Q8 e-tron, den har funnits redan på tiden då den hette Audi e-tron. Och det är så att man får då bilden inne i bilen och ser helt enkelt bakåt. Vi har använt bilen i några dagar och vi kan se att vi inte är helt övertygade. Men vi kommer gå mer på detalj hur det ser ut även från insidan när vi sätter oss inne i bilen. Något annat som är värt att kommentera på att ja, visserligen så har man sänkt luftmotståndet med dessa kamera-sidospeglar. Då hade man kanske förväntat sig att Audi hade infällbara handtag, men icke. Här har man valt de klassiska hederliga handtag. Men mest en detaljkommentar. En annan sak som är värd att kommentera på, det är att även om den här bilen nu heter Q8 e-tron så är den ändå lite mindre än en vanlig Q8, man kan säga så, med förbränningsmotor. Den vanliga Q8 den är ungefär 7 cm längre än denna Q8 e-tron.
Och sist men inte minst, något som är ganska unikt för Audi, det är att man har 2 stycken laddluckor på vardera sida. Och just här på förarsidan så har vi, om jag öppnar den lite försiktigt, så har vi just möjlighet att snabbladda här. Då var det dags att testa baksätet här. Jag har ställt fram stolen här som jag skulle köra. Och ja, 1,90 lång här, så 2 lock hoppa in. Jag har väldigt mycket plats här med för knäna. Väldigt gott omyta. Här uppe sjunker jag lite ner i sätet så har jag plats att jag kan sätta med handen. Så att det känns väldigt bra. Så väldigt mycket plats. Det är en Audi Q8 vi pratar om. Så det är en stor bil så att det är gott om yta här i baksätet. Då har vi ställt om bilen för att titta på den från det här perspektivet. Och återigen så kan vi se hur mycket taket slutar. Det är trots allt en kupé-SUV, en sportback. Vi kan även notera att vi har ett väldigt trevligt längsgående ljus här. En detalj som det känns nästan som att vi har den på nästan alla bilar vi har provkört på sistone. Men det är en väldigt välkommen detalj för den gör sig väldigt bra på majoriteten av bilar. Och om vi ändå är här bak på bilen så kan vi titta lite snabbt på bagageutrymmet. Jag öppnar det lite sakta så kan vi se att det finns gott om plats trots att det är en kupé-SUV. Mer precis finns det plats för 528 liter. Det är ungefär 40 liter mindre än i den vanliga Q8 e-tron. Men vi har även också en Frank som rymmer 62 liter. Och det är perfekt utrymme för att förvara laddkablar. Audi Q8 e-tron Sportback har ett grundpris på 956 000 kronor för instegsversionen 50 med det mindre batteriet på 95 kWh brutto. Bilen som vi kör, Q8 55 e-tron i S-Line-utförande, har ett grundpris på strax under 1,1 miljoner. Q8 e-trons främsta konkurrenten är den tyska duon med BMW iX och Mercedes EQE SUV. Även Tesla Model X och Jaguar I-Pace kan räknas med i konkurrentskaran. Då sitter vi här inne i bilen och många av er kanske undrar hur skiljer sig e-tron mellan Q8 e-tron här på insidan? Och svaret är att det skiljer sig ännu mindre än på utsidan. Men vi tar ändå en snabb genomgång här för de som är nya till e-tron. Vi skulle vilja summera det som insidan här, eller interiören, som sofistikerad premium. Det finns inga onödiga detaljer, inga futuristiska gimmicks. Utan allt finns som man behöver och det finns där man förväntar sig att det ska finnas. Vi har 2 stycken infotainmentskärmar. Det är väl inte jättevanligt att man delar upp dem. Vi kallar båda för infotainmentskärmar. Det går att diskutera. Vi har en trevlig centerkonsol. Ratten är i perfekt storlek och jag finner snabbt ett bra grepp. Bakom ratten har jag 2 stycken paddlar för att ställa in hur mycket regenerativ bromsning man ska ha. Värt att notera är att man inte kan ställa in en one pedal drive här i bilen. Och slutligen sätet. Sätet är bekvämt, jag har bra stöd här åt sidorna. Men det ska sägas att det är lite åt det hårdare hållet. Men det är helt rimligt och vi sitter faktiskt i en S-Line. Innan vi tittar lite närmare på infotainmentsystemet så kan vi titta på visa er hur det ser ut med de här sidokameraspeglarna som vi kallar dem för. Hur det ser ut för föraren. Och de har vi här, eller bilderna har vi här. Och som ni kan se så är bilden lite mindre än en vanlig sidospegel. Så ja, det har som sagt sina för- och nackdelar. Vi har fortfarande inte vänt oss vid dem. Men nu till infotainmentsystemet. Det är uppdelat på 2 stycken skärmar, eller vi har valt att kalla båda för infotainmentskärmar. Vi tycker att det är ett väldigt bra sätt att dela upp dem på. Pavel är inte helt överens med den meningen, så jag tycker att det är ett väldigt bra sätt att dela upp infotainmentsystemet på. För den övre är egentligen det riktiga infotainmentsystemet, om man kan säga så. Det är här vi styr inställningar, media, allt om bilen. Medan den undre skärmen, den är till för att allt som har med klimatet att göra. Det vill säga man ställer in temperatur, fläkthastighet, sätesvärmare etc. Och det är just på den övre som vi kan faktiskt sätta på Apple CarPlay. Som
till Pavels stora glädje går att få trådlöst. Under den här skärmen längst ner så finns det en remsa, och från den, eller där har vi några knappar. Och den mest intressanta för oss är den för att ändra körläge, och det finns en hel del olika körlägen att välja mellan. Och det bästa sättet är egentligen att förklara vad det är som ändras är att gå in i det individuella läget. Nu ska vi se här. Och här kan vi se att det som förändras per körläge är egentligen drift, det vill säga gasresponsen, chassi, det vill säga om det ska vara styvt eller lite mjukare, och samma sak med styrningen, om det ska vara väldigt hård och precis eller lite mjukare och komfortabel. Det är egentligen de 3 parametrarna som ändras per körläge. Och om jag går tillbaka här och så kan vi titta på den långa listan av körlägen. Vi har offroad, vi har allroad, vi har efficiency, vi har comfort, vi har auto, och nu ska vi se vad som fanns med där. Vi har dynamic och slutligen individual. Och individual är egentligen att man ställer in, just baserat på de här 3 parametrarna, det man föredrar bäst. Så det var lite om infotainmentsystemet och de olika körlägena här i bilen. Låt oss då slutligen titta lite snabbt på centerkonsolen. Och jag får ändå börja med min favoritdel här. Något som jag kallar för bryggan. Vilket är den här något komplexa designskapelsen. Som inte alls är så komplex, för man vilar handen här och längst ut har man en växelväljare. Så man enkelt kan ställa in vilket läge man vill vara i. Och man får även en liten display här som visas vilket läge man är i. Så egentligen något som ser väldigt häftigt ut, men som är väldigt enkelt att använda sig av. Längst till vänster här framme så har vi en start- och stoppknapp. Längst till höger så har vi ett litet vred, och det är det enda vredet här i bilen. Och det är till för att höja och sänka ljudvolymen. Antagligen också lite närmare så att passageraren kan höja och sänka ljudvolymen. Sett till förvaring då? Jo, vi har ett ganska djupt fack här med både mugghållare, vi har induktiv laddning för en telefon, vi har 2 stycken USB-C-uttag, och sen har vi även lite mer förvaring här under armstödet. Så förvaring finns så att säga. Men vi har 2 frågor till Audis interiördesigner. Nummer 1. Varför har man inte tagit med en liten lucka här så att man kan stänga igen det här utrymmet? När man laddar in i princip allt man har i sina fickor så blir det rätt stökigt. Man skulle bara vilja dölja allt det på ett enkelt sätt. Men det finns säkert en tanke bakom. Och nummer 2. Förvaringsutrymmet är ju ganska djupt, så man skulle kunna faktiskt göra lite mer att konsolen blir svävande, att det blir lite mer luftigt mellan föraren och passageraren. Men det finns även säkert en anledning där att man inte har valt att öppna upp det helt. Även om vi skulle tycka att det skulle kännas lite luftigare då. Men överlag bra med förvaring och enkelt och intuitivt vad man ska välja här. Då är det kanske några av er som undrar vad vi haft för laddhastighet, hur långt har vi kommit, vad har vi haft för förbrukning, och det ska vi berätta nu. Audi själva anger att man kan snabbladda med upp till 170 kW. Vi har inte riktigt kunnat testa det, för vi har kört snabbladdare med kapacitet på 120 kW och där har det inte varit några problem alls. Så det är väl något vi får testa till nästa gång. Sett till förbrukning så har vi under alla dessa dagar haft en snittförbrukning på lite drygt 23 kWh per 100 km. Det är lite mer än vad Audi själva anger att snittförbrukningen ska vara. Och då har vi ändå haft perfekt sommarväder, pendlat mellan 22 och 27 grader. Så det har ändå varit väldigt bra förhållanden om man säger så. Det här innebär att räckvidden har varit ungefär 460 km vid blandad körning. Vi har kanske kört lite mer motorväg än vad man vanligtvis skulle vid definitionen blandad körning. Men vi skulle ändå säga att det här är ändå normal blandad körning för oss. Så med det sagt, kanske lite kortare räckvidd än vad man hade kanske förväntat sig, men ändå helt klart godkänt med 460 km för en stor elektrisk SUV. Så med det sagt, ett resultat som vi hade förväntat oss. Hur är vår körupplevelse här i Q8 e-tron? Jo, den är faktiskt väldigt bra.
Vi har dels en fantastisk komfort i bilen tack vare luftfjädringen. Vi kan också via de olika körinställningarna ställa in automatiskt hur högt eller lågt bilen ska vara. Bilen är också väldigt väl isolerad. Det är extremt tyst här inne i kupén. Och för de som undrar, nej, varken jag eller Pavel har efter flera dagars körning vant oss vid de här sidokameraspeglarna. Så de har sina fördelar. Man ska ändå säga att vid mörkerkörning så ser man faktiskt bättre i de här sidokameraspeglarna än vanliga sidospeglar. Men det känns bara onaturligt för oss att titta nedåt på något som är mindre än en vanlig sidospegel. Så vi skulle starkt rekommendera att ni tar vanliga sidospeglar när ni köper en Q8 e-tron. Och det finns säkert många som säger, ja men hur är det då att köra en bil utan några fysiska knappar bortsett från det reglaget för att höja och sänka ljudvolymen? Det är faktiskt inga problem alls i och med att man har just den här andra skärmen som har väldigt stora ikoner. Det är bara klimatrelaterat där. Så det är faktiskt väldigt enkelt och det är enkelt att nå för mig nu när jag kör också. Så på så sätt är det verkligen inga problem alls att köra en bil utan några fysiska knappar eller reglage. Så på det stora hela, fantastisk pendlarbil, bra kvalitet och en, konservativ design som ändå anammar den senaste tekniken. Ett väldigt bra betyg helt enkelt. Man kan tycka att Audi tagit det säkra kortet när man uppdaterade e-tron. Man förbättrade de få sakerna som behövde förbättras och lät resten vara. Det finns ingen anledning att ändra ett vinnande koncept med komfort och teknik i topp paketerat i en tidlös design. Det här har man gjort bra, riktigt bra.